Ja, då är det dags för nästa cell. Och här ska det vara den med den bästa balansen ni har. Eddie. Okay. Smidig, bra balans. Har du den? Smidig som en katt. Smidig och bra balans. Ja. Massa bra, Eddie. Är du beredd? Yes. Let's do this! Då kör vi! Kom igen, Eddie! Nu behöver ni den här nyckeln. Kom igen nu! Ser du nyckeln? Stå nära den. Okej, du vet vad du ska göra, va? Du vet vad du ska göra, va? Ja. Bra. Bra, ta det lugnt. Han måste titta på nyckeln. Titta på nyckeln och foka på nyckeln. Du har för bråttom, Eddie. Ta det lugnt. Gör det hellre en gång sakta än flera att tappa. Han måste titta på nyckeln. Fokus framåt. Titta på nyckeln och ta det lugnt. Jättesakta. Exakt. Tänk att det är en tiger som inte får väckas. Ta det lugnt. Bra. Tänk att du inte får väcka tiger. Ta det lugnt. Upp med blicken. Hela tiden upp mot tiger. När jag kom in i cellen så såg jag de här cylindrarna och tänkte yes. Det har jag sett när jag var liten och har alltid drömt för att göra det. Och nu ska jag få göra det liksom. Så jag ska bara ta den här nyckeln som satt där uppe. Tänk att det är en tiger som inte får väckas. Jag fick väldigt mycket nyttiga tips av Rabi också. Även om det där med tigern inte var riktigt 100.